6.47 mot 10.68. Ja, står vi här i Eskilstuna med team 87. Det är första gången i Eskilstuna. Ja, stämmer bra det. Ja, det känns bra allting. Ja, det känns bra. Ja, open går bra. Open går bra, hoppas vi. Jag har inte kört så mycket i år, så det märker vi nu. Okej, men annars är det allting som vi ska. Alltså. Ja, det är ju norskt regn också. Ja, men det är trevligt. Ja, men det finns ju verkligen förhoppning om att vi kunna göra någonting kul idag. Det hoppas jag absolut. Jag vet att du har en liten dold agenda idag. Jaha, det visste inte jag. Ja. Är det så att du inte råkar hit med en förhoppning och lyckas med en speciell sak idag? Ja, det skulle vara lite fränt att båda barnrekorden på landracing. Men... Visst, vore det så? Vi får väl se om det går framåt överhuvudtaget. Nu har du sett konkurrenterna, hur känns det? Hur verkar det rimligt? Det känns jättebra, har jag någon att ta ryck på. Du menar att du har alltså konkurrenterna med nu? Eller är det bara medtävlarna? Det är nog konkurrenter, absolut. Ja, trevligt. Men vi får hoppas och hålla alla tummar hittar att det blir ett barnrekord till där. Det hoppas jag med. Det är kul att visa att det är Norrtälje som bestämmer. Ja, ja, precis. Lycka till! Tack! Hej. Vad har du för förhoppningar för dagarna? Jag kör en sjua, va? Jag kör en sjua. Ja. Det är trevligt. Det är en sjua, så jag är glad. Ja, vad härligt. Ja, men vi önskar lycka till, så tar vi snack efteråt. Tack så mycket. Tack. Ni blir en 15-åring, du hette? Peter Lundin. Okej, okay. Och du kommer från det som heter Kanjack i Borlänge. Ja, mopedklubben i Borlänge. Okej, okay. Har du kört hit? Jajamän. På moppen? Nej, det har jag inte gjort. Med bilen. Vilken moppe är din förresten? Den här skorven här. Okej. Okay. Du är så gammal och behöver fortfarande stödhjul alltså. Ja. Du har inte lärt dig att köra utan? Nej, jag har inte gjort det. Nej, jag får givet det på gasen. När jag hade stödhjul så hade jag en åt varje sida för att inte ramma sidan. Men du behöver alltså den för att inte slå den bakåt. Ja. Är det ölmagen som har... Ja, den har nog en bidragande orsak tror jag. Jag tror inte det är riktigt sant, utan jag tror att det är med det där vi pratar om, va? Kan hända. Vad har vi där? En Honda MT5 från början? MB. MB, just det. Det är landsvägsmodellen. Ja. Och det är standard, ställbart munstycke, jackad koll, plana topp. Ja, nästan. Men det sitter en C80-cylinder från Honda Cross då. Okej. Okay. Modifierat med samma vev och tändsystem och... Fast fortfarande på moppemotorn. Okej. Okay. Växellåda från till original från? Ja, femväxlad. Fyra? Fem. Ja. Och hur många hästkrafter utvecklas här idag? Ingen aning. Faktiskt. Ingen aning? Nej. Men det borde till att komma under en snutjag i alla fall. Men... Ja, i alla fall. Det som begränsar här är väl nästan bränslet i så fall, va? Ja, jag har fått plats med så jävla mycket soppa igen. Hur fort går det på 200 meter? Har du provat tidigare? Drygt 100. 989 har jag kört. 989. Ja, i Mävin. Då var återigen det där fina symptomer som vi hade förra året. Det var alltså en moped som är snabbare än de långsammaste bilarna. Det är lite häftigt. Men idag så, vet du fan, blåser motvind så att vi får se. Ja, det är påverkande. Ja. Du har lite trevliga kompisar med. Är det kompisar allihopa? Ja, jag känner dem allihopa. Så, att, så ni sitter runt kupolen i Borlänge och puttar runt på... Nej, nu är det bara jag och Lars som är från Borlänge. Okej. Okay. De här killarna är från Västerås. Grabbarna med delerna, de är ju från Värmland.
Hur träffas man här? Vad gör ni förutom när ni inte kommer hit och ska åka stippen? Har ni några... Ja, det är ju olika dragrace-tävlingar. Är det? Sommar. Det finns det riktigt... Malmö bland annat. Det finns alltså en riktig klass för dragrace med moped, eller? I testkörning då, men... Ja. Vem är snabbast? Inte jag. Vi törs inte säga det innan så här. Vi återkommer till den frågan efteråt. Kan du göra. Tack för det. Vi bara på 878 på bara. Köra 7-25 repa. Vi står här med Gustav i timme 87. Det gick ju bra det här, hur kändes det där? Jo då, det känns helt okej. Man ska få lite mer fart i bitarna kanske, men... Ja, jag tänkte nu vill vi ses halvgasrepa. Kan vi ses fullgasrepa nu igen då? Det ska ordna. Härligt! Här var allt dumme på rekordshållare. Grattis! Kommer åka Oh,
10-12. Nummer 4, Yvonne, Anders Larsson. Nummer 69, vinst bana 1, tiden 4 mot 11.03. Oj! 9.75 är bara 2. 10.32 är bara 1. 9 skulle repa med moppen. Stödigt. Jaha, visst fan skulle jag appellera. Jag har nu rätt i. Det är fan stödigt. Anders Karlsson i final. Under 2.2. Det var inte en annan. Men en av dem kommer vinna. Nu ser jag i dag. Vi går vid ny bana 2.997 mot en oändlighet. Vi har en vinnare, 2.72. Snabbaste moppen idag. Då kan vi göra klart för gatextegen. Grabbar och tjejer med däck, du hittar den vanliga gummihandlaren. Det är Bosse Andersson som får äran att öppna till gatextegen. Och han får ingen motstånd utan det är en singelrepan. Han har ryckt in i sin BMW och ska nu gå med i stegen med gatextegen. Bara mål, Bosse, så går vi vidare till nästa omgång. Första vinnaren i den fortaste stegen någonsin, det är 2020. Men inte den långsammaste. Bosse Andersson öppnar med singelrepan. Han vann. 88. Alexander Karlsson och Marcus Jansson är nästa på ut. Först över mål. Vidare till nästa omgång. Nu har jag gått till GT, Charles Eklund. Och han möter Christian, 359. Ja, men ser du här, ja, kom igen, applådera. Det där var mycket bra gjort. Alltså Christians första åktur i år med Volvo. Han har filat av sig över vintern nu.
Vi ser om det räcker lite ungefär. Ja, inom stage. Och då blir det helt plötsligt allvar. Det spinner friskt. Vinst, bana 1. 9,65 mot 9,75. Härligt! Det är små marginaler, men ändå marginaler. Dags för runda 2. Bosse som vann mot sig själv för rundan. I mål 1. Gratulerar Bosse. Vi väntar en liten motstånd. Det har varit en singelrepa vi fick besked om nu. Och så Christian, då behöver du bara slå dig själv. Hopp, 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 Christian! Vad händer där? Jag måste fråga Christian vad som hände där, så det är så kul att höra förklaringen. Jag röstar på värmeslag. Då har vi fått upp värmen i bilen i alla fall. Övertydlighet. Har du inte rätt liksom en grön så är det ont i stället lampan. Nej, det skulle inte tråka Christian, utan han behöver full koncentration. Gör om, gör rätt. Och vad rätt blev 11.40. Eftersom han vann sin singelrepa så är det final på honom. Och han får möta Bosse. Är det bra eller dåligt? Det får vi se. Se jag inte Åkersberga eller Norrtälje. Sällan sett som självsäkerhet i Bosses blick. Han är säker på att ta hem det här. Han tror på Asien och har det bra det egentligen. Så åker han. Kan vi få hit en vit båt för lite uppgörelse? Då så, då är det final. Applåderna viner. Det är spänning, det är race. Norrtälje mot Sverige, svart är vit. Vem drar den längsta stråt? Man vet ju att den halva vinsten sitter i en stadig bön i sedan värmningen. Och där är Norrtälje två redan. Vi får se om det är rätt taktik eller inte. Grattis! Finalens längsta dörnis. Bäckot också. Det går bara åt alla håll med Volvo. Ska jag förpassa mig in till det känsliga proffsinstrumenten och som avgör tiden? Det är vetenskapligt tar fram genom att fånga snabbaste bilen. I finalen, i gatstegen. Jag
Andreas Kristina Schultan. Och så, final! Helsing hittar grepp. Det spinner hejvilt. Men vi har vinst till Åkers Berga. 10-3 över Christer. Och 11-5 för Bosse. Vi gratulerar Christian till segern. Då är det dags för våra mellanviktare. De som köper slicks som är max 10,5 tum breda och 26 tum höga. Och vi har Johan Waller först här. Nummer 220. Han åker en Mitsubishi Evo. Och han får åka ensam. Det är ingen jättesteg här skulle jag veta. Johan mot en seger på 10.53. Det är derby. Mot säljuppgörelsen. Till grodan. Mot silverbilen. Och det är Björn som rattar bilen nu faktiskt. Björn och Björn sitter bakom spakarna. Och den gröna benen. Som spelar upp i avgörelsen. Det märks att Björn sitter bakom spaken och luktar så här den dinacken. Bana 2, 703, bana 1, 718, vinst bana 2! Jag vet att Johan åkte hit med målet att få en pokal idag. Åka köra en sjua. Minst ett av målen där ändå. Mopparen får pokal också igen. Ja. Inte nog bara att komma hit och låta illa med mopparen och få pokal. Det är underbart. Speciellt när man kör snabbare än många bilar. Som sagt var, det är alltid trevligt om så många publiken stannar kvar som möjligt till prisutdelningen. Så att de vinnarna får visa upp sig ordentligt. Och vi applåderade, vi jublade, förevigade och hårdkomna till historien. Och den vi väntar på där vi knappast glömmer oss bort det första taget där gröna BMW. Vi har satt skräck i många och glädjit många på bästa shootouts. Och det här är Nutella. Han var med i finalen förra året som kördes här mot en viss känd vuxad. Den gången var det hemmavinst. Jag vet att Team Grodan är sugen på revansch i år, fast med sin ordinarie bil. De byggde en till. Det var så kul det här med gröna BMW. Så de byggde ett nytt rörhållskassi i vintras med en plastkaross. Och flyttar över den kompressorladdare vi hoppade i. Det vi ser nu, det är alltså den gamla bilen med en gammal sugmotor. Och hur väl det står sig mot en fristiven turbomonster, det får vi se. Johan ser samma biten ut. Andra med lilla slumpan. Här går det. Woohoo!
Det här är Team 87 som tänker se vad de kan göra mot Jimmy Hennes och hans Manta. Är det Manta eller är det Commodore man ska ha om man ska åka skidfort? Vi får se. Första vändan i den första stegen. Eskilstuna skjutat. Bara det är ju verkligen. Jag vet inte.
Jag låter de stora grabbarna ner upp. En kör med slicks, en annan med trängdäck. Ålden tog ut sin rätt på den bilen från 1923. Hoppas att det inte var allvarligt. Är det Eskilstunas första femma kanske? Vad vet jag, jag har dagens första femma. Det var svettigt bara att titta på. Vi ska prova en repa med en fullbox i moppegång. Se om det går fortare. Då ska vi se hur vi åker moppe med två cylindrar. Om det går över fort. Eller om det bara är dyrt. Det går inte fortare heller. 11 sekunder. Frånkörde på en moppe. Promille, vad hände? Vi har några utmaningar kvar som ska köras innan vi gör den spektakulära prisutdelningen. Någonting med kanis gick sönder där. Yeah.
tävlingen. Applåder en vissling av råd. Ät skit i Eskilstuna, hör jag i mina bröd. Anders, du är första förlorare. Du får hålla till godo med den lilla. Är du nöjd? Skulle också ha applåder för moped-tvåan. Grattis, kul att se dig. Ja, då har vi nummer ett. Sebastian, applåder för snabbast moped. Jag måste fråga, har du fått snutjag någon gång? Ja. Det skedde sig för dem, va? Nej. Hoppsan. Trimma aldrig en moppe, det är vad det här betyder. Grattis! Vi tar hit Bosse och Christian. Och vi gratulerar tvåan. Bosse, grattis! En andra placering. Och har jag räknat rätt så har vi en vinnare. Gratulerar, Christian Öhman. Så kan det gå med så fortast. Känns det bra? Ja, det är härligt att höra. Då går vi raskt över på de med smala sticks. Nej, förresten, jag har glömt en sak. Christian, kan du komma hit? Det är så att Maria här har slagit sönder spargrisen hemma och fått ihop en hel hundring som hon sponsrar till bästa gatexåkare. Gratulerar! Ja, det borde ju täcka soppan från starten, väl? Då går vi röst över på 10-tumstegen. Vi tar fram Johan Waller! Ja, visst! Det var en sjua, det var en pokal. Vart det blodat han? Ja. Härligt, vi kommer att se honom igen. Grattis, inte omöjligt. Det är pengar till dig också. Tack så bra, tack. Första pris. Björn Lundin, Team Grodan. Grattis. Hoppas du tar bättre hand om det här än om dina däck. Jag måste fråga Björn, har du på slicks med bokhyllan också? Nej, inte nu längre. Inte nu längre, de såg vi. Gratulerar Björn! Tackar. Och pengar till nya slicks. Tackar. Och välkommen tillbaka. Då har vi den största och kanske märkligaste stegen kvar. Andra priset går emot alla lagar och regler som finns. Normalt sett så är det de värsta av de värsta med de bredaste däcken och de största motorerna. Men här idag har vi på andra plats Erik Andersson som hörrepa åt en crosskart med trängdäck. Det räckte hela vägen till andra plats i den tyngsta stegen. Man kan nästan tro att det är köpt den här alltså. Men så är det. Det går inte att blunda för prestanda. Gratulerar till andra platsen. Och från de där pengarna så är det tre tankar på det ungefär. Grattis! Applåder! Ja, tack för allt, så går vi hem nu då. Nej, jag såg blickarna från Gustav här inte. Här ska jag inte komma undan. Gustav Stranding. Dubbel banrekordhållare. Vinnare av öppna stegen. Eskilstuna. Jag tänker inte fråga hur det känns, men hur är det? Helt okej. Tro fan det. Varsågod! Grattis Gustav! Gustav, lite pengar här också.
Och är det någon som känner att Gustav inte ska få ta emot några fler bucklor, så köp hans bil nu så slipper vi honom här. Tack så mycket allihopa! Det var kul att få vara här, kul att få komma, jag har inte gjort det än. Och framförallt så är det kul att få komma tillbaka på återseende i augusti. Nej, nu glömde jag igen. Vi har ett pris till. Fredrik tog resterna ur spargrisen och skrapade ihop en 20-lapp. Och det går till bästa börjning till Team Grodan. Här har ni 20 pengar att hämta ut. Det här jag älskar med privatsponsring. Jag ger det till dem. Vi grattar i alla fall och tackar Fredrik för sponsringen. Och vi tackar alla fyra som var kvar. Eller ni var lite fler. Jättekul och ha en bra kväll!